God dagens. Dags för lite RPG. Dags för lite Shin Megami Tensei. Ska vi se. Level 29 är vi uppe i. Nästan. Vi är uppe och nosar nära level 30 nu. Och vad hände förra gången? Vi besegrade någon... Vad hette snubben? Baphomet? Det var någon nere i den där labyrintkällaren i alla fall. Så tack vare det levelades vi upp. Tack vare det ökade våra stats ganska rejält. Vi är starkare. Vi fick ju massa speedgrejer och lack och styrka och int. Vi levlades upp ganska mycket och vi har kartlagt hela det där stället nu. Vi vet inte riktigt vad det var för ställe. Men vi kanske får någon mer story om det senare i spelet. Det var inte så komplicerat det stället heller, när man väl kartlade det. Var är vi nu? Just det. Vi gick ner på D1 förra gången, ner i underjorden. Nu ska vi ut, österut, och kolla om vi kan hitta... Puck. Puck, puck, puck. Jag ska bara titta en gång till. Fanns det en armor? Sen var det någon ord om det där också efter Baphomet, just det. Se vad det stod. Det var någon orm i alla fall. Det löser sig. Om vi... Det var någon orm liknande varelse i alla fall. Det märker vi. Fanns det någonting? Nej. Vi går ut. Vi var tillräckligt starka där i alla fall, så det var ju bra. Det kändes skönt. Terminal. Hur tar vi oss ut? Vi ska runt åt höger. Då kommer vi ut. Tjena, DFG. Ja, skönt att varva ner med lite mystiskt RPG. Jag kan ju säga det direkt också att det lutar ju åt att vi kanske kör en liten Retro Game Gauntlet imorgon också. Det var inte planen från början, men det lutar nu åt att vi kommer att köra lite He-Man imorgon. Vi får se. Det verkar ju som att jag inte får lov att gå på ishockey imorgon. Som var min plan. Det verkar ju som att de... förbjuder alla större sammankomster på över 500 personer i landet. De har väl inte kommit med det slutgiltiga beslutet ännu, va? Men det är väl så gott som klart. Så ingen ishockey för min del. Fram hit. Jag hade tänkt gå och kolla på lördag också. Så det lär ju inte hända. I så fall.
Okej, då är vi här uppe. De pratade om att Puck har tagit sig västerut. Hur tar man sig väster... Eller österut, österut, österut. Österut är... Ja, österut helt enkelt. Kan det vara här borta? Vad är det här? Har vi ens varit här? Ja. A long time ago, three men appeared in Tokyo from out of nowhere. Österut. Frågan är... Härifrån kom vi nog. Jag tittar in. Här har vi varit. Det här var väl... Vi kom ner i Torgnys källare, va? Jag tror att det här ser ut som Torgny har inrett. Det ser ut som hans väggar och tapeter. Men här borta har vi nog... inte varit. Är det här Pucks ställe? Här har vi varit. Det var det här stället med mystiska teleportrar och grejer, va? Är det här Pucks ställe då? Jag minns inte vad vi gjorde här. Vi tittar in, vi har en save. Tittar in, vi kollar läget. Jag är nyfiken på vad de kommer fram till också, apropå det här med att de förbjuder sammankomster med mer än 500 personer och så. Jag är nyfiken på vad de kommer att göra med hockeyn. Om de kommer att besluta, det kommer väl något beslut idag antagligen då, om de kommer att slutföra om de kommer att spela slutspelet utan publik eller vad de kommer fram till. Här har vi Puck. Här har vi, på tal om hockey så har vi Pucken här. På tal om hockey så har vi här Puck. Och, jag vet inte, det här kan vara spelets första. Är det premiär nu? Nästan 30 timmar in i spelet. Jag tror inte att vi har sett det tidigare i detta spelet. Men här har vi nog spelets första shit. Konstigt nog. Jag tror inte att vi har sett shit tidigare i detta spelet. Eller? Här har vi i alla fall. Ah, you are Berra. Shit. I'd better get out of here. Shit. But I was forced by... Han var tvingad. Han kände sig tvingad av Torgny. I had no choice. Jag är förresten väldigt nöjd med namnet Torgny på den karaktären. Det känns som att det var som klippt och skuret. Perfekt namn så här i efterhand. Torgny. Det passar väldigt bra tycker jag på något sätt. Nu när vi har lärt känna Torgnys karaktär lite mer och mer. Jag tror vi lyckades pricka ganska bra med namnen. Will you stop chasing Puck?
får ett val alltså. Nej, vi jagar honom. Will you stop? No. Please give me a break. Puck threw an anti-magic sphere at you. Vi använder inte magin då på Berra, så att det gör inte så mycket. Hej. Då vet vi att vi är på rätt väg. Frågan är om vi ska ta ut våra demoner. Och jag har väl inte påverkats direkt ännu på mitt jobb. Men jag påverkas ju nu när jag inte får gå på ishockey. Och han dök upp igen. Kanske är bäst att trolla fram våra demoner då. Will you stop chasing Puck? Nej. Please give me a break. Han kastar en bomb på oss. Det såg inte ut som att vi tog jättemycket skada. Ska jag trolla fram våra demoner? Vi har en save ifall. Det känns ju som att vi kommer att luras in i en fight eller någonting här. Will you stop chasing Puck? Nej. Anti-magic spear. Bara titta Aftonbladet lite snabbt. Ingen publik i Svenska Cupen. Och så var det någon Sverige-match också. Sverige-Ryssland på Friends kommer att spelas inför tomma läktare. Står inget om hockeyn ännu, vad de kommer fram till. Se vad de kommer fram till. Det kommer bli jättemärkligt, ja. Om det blir tv-sända matcher fast utan publik. Det kommer ju kännas jättekonstigt. Här var det teleportrar. Tack för bitarna. Jag tror väl att flera lag kommer att, om man tänker hockeyn, så kommer väl flera lag att göra precis det som du skrev där, DFG, tror jag. De lagen som kan kommer ju spela i små hallar. Frågan är, just det, hur får de, fast frågan är om de ens kommer att släppa in fem, alltså hur ska de bestämma vilka 500 som ska få komma in. Men däremot kanske de spelar i små hallar, eftersom det inte kommer att komma några folk. De som kan spela i mindre hallar.
Nu ska vi trolla fram våra demoner, tror jag. Ifall vi får en fight. Vi tar fram hela gänget. Cerberus. Hans brorsa. Ortrus. Jag tänker det är väl billigare kanske, eller det, ja, det kan väl vara billigare för klubbarna att ta, att spela i mindre hallar. Vi tar ut Angel, Archangel och så Dark Elf i mitten. Hela gänget samlas här igen. Så. Och så... Jag tänker... Ur, ur det lagets perspektiv som jag håller på... Frölunda. Frölunda har ju sin träningsarena. Där de... brukar spela träningsmatcher och så. Frölunda Borg jämfört med stora Skandinavium. Så jag tänker att Frölunda kommer säkert flytta sina matcher till... Ja, eller sin match. Eller det är inte säkert att det blir så många. För Frölundas del. De flyttar säkert någon match till Frölunda Borg. Jag tänker att andra klubbar som har den möjligheten kanske gör det också. Om det är smidigare än att... Det kan ju vara smidigare att spela den i sin huvudarena också, såklart. Hela. Har vi lite mer HP. Vart är vi på väg? Då hamnar vi där. Vi går ner. Det är inte, och så är det inte bara högsta ligan som påverkas. Jag tänker att Hockeyallsvenskan och så påverkas ju också. Och kvalet och så. Hade ju dratt jättemycket folk annars. Vilka är det som spelar i kvalet där nu till exempel? Björklöven och Modo, va? Det är också jättemärkligt att de plötsligt ska avbryta och spela utan publik nu då. Vart är vi på väg här egentligen? Vi måste vara hitåt. Då hamnar vi där. Massa mässor och grejer som antagligen får ställas in. Konserter. Undrar om vi hamnar rätt här. Nej, vi hamnar inte rätt. Jag hamnat i en vinkelvolt här. Nej, ja just det. Nu fattar jag. In hit ska vi. Nu är vi på rätt väg. Vi ska se om Pucky hemma. Ja. Nej, det ska väl ganska långt innan de stänger ner... lokaltrafik och sånt. Ja, vi tar oss igenom här. Här har vi Puck igen. Will you stop chasing Puck? Nej.
poison. Ah. Ja, har vi ens något mot poison? Possumuddy har vi. Jag tror att Possumuddy är mot poison. Eller? Cure. Ja, Possumuddy. En Possumuddy. Fast alltså, tyvärr har inte Ortrus jättemycket magi. Fasen också. Det var inte bra. Har vi någon mer med Possumuddy? Med Patra? Har vi items? Det har vi nog. Det har vi. This poison. Se om vi får mer poison på oss. Och inte några andra fiender här. Undrar vart vi ska här då. Ska vi in i lilla rummet eller vidare? Jag tror vidare. Jag tror på vidare här. Will you stop? Nej. Men okej, okay, han silar allas magi. Det är ju skitsvettigt ju. Undrar om den försvinner efter ett tag. Jag skulle kunna välja ja också, men... Jag är nyfiken på vad som händer om vi väljer nej här nu. Som att vi kanske belönas med någonting om vi gör så här hela vägen. Sleeping grenade. Ja, det vaknar vi i alla fall. Okej, okay, och vad händer här inne? Jag antar att vi ska in hit. Han är nog på den här våningen. Snart har vi nog jagat in honom i ett hörn. Det är nog det som är grejen. Vi ska jaga honom tills han inte kan springa längre. Det måste vara det som är grejen här. Anti-magic. Ja, vi är nästan... Han kan inte springa så långt mer än.
Om de här leder oss till någonting. Annats, you found me. Okej. You want the infidelity, Sepp? Yep. 10 000. Ja, vi har ju pengarna. Vi har ju mycket pengar. Vi får ett val också. Maybe. But we have a lot of money. We have a lot of money. Betalar honom, han kanske bara sticker med pengarna. Well, we could give him the money and then beat him and take back the money. Logical answer would be no. Jag tror att vi kommer att välja nej. Det känns logiskt. Vi har en save också om vi skulle ställa till med något. Let's try no. Det är logiskt. Vi väljer nej. Okej, okay, I'm kidding. Ah! Han gav oss den ändå. Will you take it? Ja. Vi får ett val också. Men här är det logiska att vi väljer ja. Vi accepterar. Undrar vad som händer om vi väljer nej. Nej, det logiska är yes. But I got the infidelity sap. Intressant att man fick ett val. På något sätt får man nog en fight mot den där om man väljer nej. Kanske får det ändå. Nu ska vi upp till... vad heter han nu? Kung Oberon. Oberon. Undrar om vi verkligen behöver våra demoner här. Kanske ska plocka in demonerna. Vi har dem kvar ett litet tag ifall han dyker upp. Kan vi förhoppningsvis rädda Sunine?
Vänta, jag plockar in demonerna. Vi tappar ju hur mycket magi som helst där. Return. Det kan bli en fight mot honom. Vi vet inte riktigt. Vi tar in våra demoner. Kommer sluta med att han dyker upp ändå här och vi får fightas. Framåt. Hit, va? Tjoff, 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 tjoff. Nice. Woodman Drake. Nu är vi ensamma. Escape. Ska vi ner hit. In. Runt hörnet. Till att börja med. Oberon. Nu ska vi snacka med Oberon. Nu kan Oberon förhoppningsvis bryta spellen. Vi har en sån. Talk. I will give you my special treasure. Hjärta. Ah. En till. Right, that's... Nej, escape. Till. I will give my special treasure, okay? Okay. Runt hörnet här så har vi en save. Sen ska vi prova recover. Jag tror att det är dags att vi använder vår första Shinjuku-save som en backup nu. Så nu går vi över dit. Vi savear på 2. Nummer 2. Continue. Leave. Vi betalar lite pengar så att vi kan gå in och hela oss. Det är värt det, tror jag. Vad fanns det här förresten? Okej. Okay. Här var armors. Tittar in en gång bara. Vi köpte en rare unit förra gången, tror jag. Nu kan vi köpa... Kan man bara köpa en sak åt gången? Ska vi... Har jag kvar mina anteckningar där? Här. Korsäcka, metallturban. Metallturbanen ersatte vi med en Iron Face.
Vi har Kaiser Armor, Leather... vad har jag skrivit? Leather Gloves och Leather Slammer eller någonting. Om vi köper någon mer prylar. Oj, fel knapp. Bye. Så ska vi se. Armor. Så Kaiser Rare Unit var vi ute efter, tror jag. Kaiser Armor. Rare Unit är starkare än Kaiser Unit. Kaiser Armor. Så vi kör en sån. Vi kör en sån. Vi kan köpa mer. Då köper vi det samtidigt. Vad har vi mer? Vi har Kaiser Armor. Leather Gloves har vi på oss. Vilka gauntlet ska vi ha? Whirlwind. De är starkare. Sen har vi även... Nej, fast de kan vi inte ha på oss, va? Det där är för... för damerna. Finns inga... Tachiwari, vad är det? Jag tittar igenom listan på alla handskar som finns. Det finns några som heter Jesus Gloves. Jesus handskarna. Okej. Men Tachiwari, är det skor kanske? Vad är Tachiwari? Ja, det är gauntlets. Sådana ska vi ha. Så. Så ett par rare units. En rare unit. Ett par Tachiwari. Kan vi ha mer? Ja, det kan vi. Vad ska vi ha då? Då ska vi ha någonting på benen också, fötterna. Och där ska vi ha Crescent Moon Greaves. Kan vi inte ha. Beltol kan vi inte ha. Okej, så vi kan inte ha någon utav dem. Kan köpa några ändå. Nej. Då nöjer vi oss så. Nu är vi starkare. Tjoff, is that all you want? Yes. Jajamän. Vi har... Rare unit. Defense ökar. Bakdels uniten. Tachiwari. Evasion ökar och defense ökar. Nice. Mycket bra. Ska vi sälja något? Alltså de här leggers. Vi säljer dem. Sälj. Vad har vi mer? Borsäcka. Scorpion Whip. Jag tror inte vi kommer använda den. Eller? Kanske. Kaiser Armor. De här kan vi sälja i grej. Behöver vi nya grejer så köper vi. Med att vara upp plats. Kaiser Armor och Leather Gloves säljer vi. Så.
Mycket bra, mycket bra. Så, när vi ändå håller på här så... Vi snackar med den då. Friendly. No matter where you go, not true. Maybe so. Yes. You want something? Ask for item. Okay. Nu ska vi ner va? För att Oberon är ju där nere. Men jag vill säga först, för att vi har ändå köpt grejer och så, så slipper vi göra om detta ifall vi misslyckas. Tjena, Davidson. Går vi hit. Säger vi på nummer två. Save. Five nummer två. Continue, yes. Och så ska vi... Här var... Aha, appa. Var... Det fanns en Gaia någonstans. Vi måste hitta Gaia. En Gaia någonstans. Drug. Man skulle kunna köpa this poison här. Jag menar, det går ju ändå. Det hjälpte oss ju här mot Puck. Om hon ens säljer grejer. Det gör hon kanske inte. Nej, hon säljer inget. Tusen har vi Gaia någonstans. Ah. Jag tror det kostar en 1000 lapp att gå in här, men det är det värt. Vi är fel alignment, så de släpper inte in oss. Men om vi donerar en liten summa på 1000 pengar. Så släpper de in oss tillfälligt. Inget mer här va? Så. Har ni några items? Nej. Så, då tar vi oss neråt va? Och det. Jag tror att det, där har vi Oberon. Är det hit? Bara se om de har skrivit något mer om vad de kommer fram till med sportevenemangen. Sport, ishockey, har vi inte kommit fram till något, ska vi se. Någon mer info om det sen. Troligtvis blir det ju en liten Retro Game Gauntlet stream imorgon då. Klockan 17.
I så fall kommer vi försöka gå för att varva He-Man, eller Masters of the Universe, på C64. Vi kommer att knäcka det spelet i så fall. Fram och så runt hörnet bara. Stairs. Här nere tror jag Oberon är. Visst är han här inne. Nu kommer vi avancera storyn. När vi pratade med Puck. Nu kanske Oberon kan hjälpa oss att bryta förtrollningen på Sunine. Vi kollar. You have brought the infidel Lily, Sepp. Well done. Very well. Take this. I can break the spell on Sunine. Go to her now. The spell is broken. Spell is broken. Var var hon någonstans? Hon var längre ner här, va? Nere i källaren där någonstans. Jag tror att vi fortsätter ner här. Vi har en save i värsta fall. Undrar hur långdraget det kommer bli också med det här att det inte är tillåtet med folksamlingar mer än, eller ja, vad heter det? Folksamlingar med mer än 500 personer. Undrar hur långdraget det kommer bli. Sammankomster heter det. Kuchi. Ska vi snacka med Kuchi? Nej, vi flyr. Fairy Banshee. Ska vi snacka? Den här fienden vet vi inte så mycket om. Ja, fotbolls-EM. När är det tänkt att fotbolls-EM ska dra igång egentligen? För det stämmer ju som du säger, den är ju planerad att vara runt om i hela Europa. Det är ju inte jättelägligt. Det är ju inte så jättelägligt nu. Escape. Ja, vi tar escape. Det är väl säkert massa evenemang. Tänk om det håller på. Tänk om det här hänger med hela vägen in i sommaren. Om det blir så långdraget. Här har vi Anon. Just det, här inne vet vi att de håller till. Sunine and Torgny are inside here. Okej. Nu går vi in. Jag vet inte om det blir fight. Okej. Pervert. Deviant. Horny bastard. Kvällens andra shit. Nu jäklar drar de på med shit här. Shit, this isn't fair. I didn't do anything.
What the hell is going on here? Ah, Bera, you have come to save me from this sicko. Sunina returned to Bera's party. Han kastade sappen på Torgny, okej? Eller hon kastade sappen. Blir Torgny förälskad i Anon nu då? Och så levde de lyckliga i alla sina dagar. Okej. Okay. Skönt, då är Sunina med oss. Då har vi en helare igen. Då har vi en helare. Och hon har dessutom grejer mot poison. Och statusar. Skönt. Då är vi inte lika beroende av demoner längre. Är de kvar här inne? Nej. Då går vi upp. Då ska vi prata med Oberon. Och så går vi upp till Anons lilla shop där uppe också. För nu har vi inget uppdrag längre. Visst, vi har det här stora övergripande uppdraget att undersöka vad det är som orsakar jordbävningarna och vad som slukade Valhalla. Men sen är det alla evenemang, alla sommarevenemang också, alltså alla konserter och grejer som brukar vara större konserter. Och är det något annat än fotbolls-EM i sommar, sportmässigt? Lite senare på så är det ju OS. Är det inte OS i Japan eller någonting? Tokyo. Ja, det är där vi är, just det, på tal om Tokyo. Vi är i Tokyo just nu, i spelet. Nu går vi fram och pratar med Oberon. OS är ju ingen liten grej. Okej, Oberon är inte hemma. Då går vi upp. Så, och så ska vi runt till Anons butik och även saven här borta. Ja. Nej, fel. Vi tar den här. Vi är ändå... Alltså, ni har inte så mycket HP för dig. Vi glömde kolla också vad Sunine har för items. Vi kanske kan köpa items till henne också. Korsika berätta, Bullets Fritz helm har hon. Skorpionpiskan. Fast den hade inte lika många attacker tror jag. Bison T3. Vad var Bisons T3? Den hade bara en attack kvar, det var. Bisons T3.
Undrar vad det är för vapen egentligen. Ska jag googla det? Okej, det går inte att googla. Men vi kan skriva ner vad hon har för items för att jag vill kolla om vi kan köpa något nytt. Så hon har... Det där är Berra. Sunine har Korsika. Beretta. Bullets. Fritz Helme. High leg. High leg boots är det säkert. High leg boots. Rivet knuckles. Titanium boots. Aha, det där var bootsen. High leg måste vara rustningen där, ja. Ner. Welcome. Ja, nu kan vi köpa grejer av henne. Medicin. This poison kan vi köpa. Det finns massor av fina grejer här. Vad gjorde medicin? Hela lite grann. Den helar MP och HP. Vi kan köpa några sådana. Så, fem sådana. This poison. Sju stycken. Så har vi lite grejer där. Nu ska vi till Armor. Den är runt hörnet här, va? Där är den. Har vi någon Armor till Sunine? Och Sunine vill ha... På huvudet har hon en Fritz Helme. Vi måste ha något bättre. Fritz Iron Face Mask. Fast den kan inte hon ha på sig. Dolphin då? Dolphin kan hon ha. En delfinhjälm. Vad kan hon ha? Kan hon ha en rare unit? Nej. Hon får inte lov att ha den. Kan hon ha en tetrajammer? Ja, den kan hon ha. Sen har vi inte så mycket mer pengar. Vi kör på detta. Det är en bra början. En delfinhjälm och en tetrajammer. Item equip Sunine. Så har vi en Dolphin och en tetrajammer. Så Fritz och Heileg kan vi sälja. Sälj.
säljer en ett stycke Fritz, ett stycke Highleg. Ja. Mycket bra. Tillbaka till saven och så ska vi undersöka vidare. Save nummer 2, ja. Berra och Sunine. Nu vet vi inte riktigt vart vi ska. Vi skulle kunna gå ut här. Vi går ut. Och ser vi om det triggar något. Och för att komma ut så måste vi gå åt det här hållet. Det är en bra fråga där, Tova Falkman. Det är inte säkert att jag hade gjort det. Inte riktigt alla de här. Om man, alltså, det är lite märkligt att spela de här spelen och streama dem. För att ett sånt här spel är ju ett super single player spel egentligen. Nästan alla de här RPG-spelen som vi kör är ju single player spel. Man spelar ju inte dem med någon annan. Det närmaste man skulle kunna komma är att man sitter och spelar det i soffan och så sitter någon polare bredvid och kollar på lite. Men det är ju inte ofta kanske som man spelar igenom ett helt RPG samtidigt som någon annan sitter och tittar på det bredvid. Men däremot, i och med att vi streamar det så här, så blir det ju en slags multiplayer-upplevelse nästan. Även om inte alla följer med varje spel, som varenda steg vi tar, så tittar ju folk in då och ser hur långt han kommit, var är han någonstans. Vad händer? Det blir ju en slags multiplayer-upplevelse i ett super single-player-spel. Vi har en save. Nu går vi hitåt. Vad händer här? Här ute var ju... Det var där Puck gömde sig. En delad upplevelse blir det. Frågan är bara tusan vi ska... Vi skulle i och för sig kunna gå ner. Igen. Den här leder oss bara upp. Det här är upp. Det här, jag tror inte vi ska... Nej, vi går ner igen. För det fanns ju en exit till den där mystiska labyrint... labyrinttemplet som vi undersökte igår. Det fanns ju andra hus där nere också, tror jag. Vi går dit. Vi har en save här så att det är lugnt. Så upp till det igen. Thank you.
Så runt. Så var det runt här, va? Just det. Så här var Oberon. Så går vi hit. Jag tror att... ja, här leder den neråt. Nästa våning. Och här fanns... ytterligare en väg neråt. Jag tror i alla fall att det är hit vi ska. Stairs. Och här kan vi gå ut. Om vi går runt hela. Men rollspel och multiplayer finns det inte så många. Secret of Mana som ni nämnde, där kan man ju faktiskt spela tre spelare. Det finns tre karaktärer och man kan styra varsin. Det är ett lite märkligt upplägg. Undrar hur det är i Secret of Mana 2. Om man kan vara flera spelare där också. Secret of Mana är ju mer action-RPG egentligen. Action-äventyr, action-RPG. Exit. Och vi fyller på med lite kaffe, gör vi. Vi ska köra en timme till här. Så vi... kan vi gå in på. Strax tillbaka.
Så, ska vi se. Lite front mission musik. Ja. Vi ska se vad som händer här då. Vi gick ju upp till det här templet här uppe. Det var den där mystiska labyrinten med Buff, vad hette den gubben som vi besegrade där? Bahemot. Ja, någonting i alla fall. Så vi går Baphomet. Så vi går ner åt höger, där har vi inte varit. Ser vad vi stöter på här. Raptor. Vi fightas. Okej, den var ganska stark. Suninen tog ju ganska mycket stryk. Känns som att hon måste levela upp. Ska vi ta ut demoner? Vänta lite med det. Finns det något mer här borta? Vi har en ingång. Vad är det här? Dvärgar. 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 Det här är alltså... Nu ska vi se, finns det? Dvärgar. Om vi söker på dvärg. Det finns en Wikipedia-artikel faktiskt om dvärgar. Det står dvärgar or Norse dwarves are creatures in Norse mythology. The dwarves came from maggots that formed on Ymir's skin as he was killed by Odin, Ve and Vili. Odin transformed the maggots into dwarves. It is said that the dwarves are blacksmiths and build weapons for war between the gods. Dvärgr. Ymir. Där har vi det om Ymir. Det fanns lite dvärglår. Kan vi prata med en sån här då? Är de snälla? Friendly. If you want to talk, it is only polite to put down your gun. Okej, vi har inte ens en pistol i handen. Sunine har en pistol. Kan vi ta yes? You want me to become your minion? Ja, tack. Är den bara jojna oss? Vilken kan vi droppa? Ah, okej, okay, han vill ha lite pengar. Okej okay, då. Okej, okay, vi provar. Life, okej. Okay. Okej. Okay. Jupp. Jupp. Och vi droppar, jag tror, alltså unicorn är trevlig, men jag tror vi droppar den. Dark Elf hjälper oss ändå lite. Unicorn, vill vi ha en så fixar vi en. Om vi absolut måste. Vi droppar unicorn mot en dvärgar. Dvärgar became your minion.
Hur bra är en dvärgar? Vad gör en dvärgar? Hyfsat med HP. San Rakukai. Rakukai boostar defense. Hama en attack. Magi. Vad är Hellfanl? Hellfan. Hellfan. Söker fram. Dvärgar. Shin Megami Tensei 2. Aha, Hellfang ska det stå. Heavy sword damage. Heavy sword damage to one. Oh. Tetra. Seal skill. Man kan stänga av fiendens skillar. Inte jättebra, men den här kanske vi kan kombinera ihop. Och bygga en starkare dvärg. Om vi morfar ihop den här med något annat. Fusar ihop den med något annat. Finns det någon... Nej. Undrar om det finns någon lore om dvärgar som... alltså, som kombinerar ihop sig. Och blev något annat. Jag tänker liksom... Om pappan är dvärg, mamman är alv. Blir det, vad blir det då? Om det finns någon sån typ av lore. Det kanske det inte är omöjligt att det är likadant i spelet i så fall. vi ska titta in i det huset som var där. Jag ska bara kolla vad som finns här. Ett hål. Okej, där ska vi nog hoppa ner sen. Vi tittar in hit först. Vad fanns det här? Här har vi inte varit, okej. Ska vi ta ut några demoner då? Vi måste ju ha lite mer styrka. Summon. Vi tar ut Cerberus. Cerberus är ett säkert kort. Då har vi någonting i alla fall. Ska vi ta ut en till? Nej, vi börjar så här. Jag vet inte hur det var i Sagan om ringen där. Men orcherna var väl... Ja, det var något... Orcherna kom från alverna eller någonting, eller om det var tvärtom. Tomt. Här har vi dvärgar. Vad vill vi snacka med? Take this. Ja, fler. Vi snackar på. Det var nog bra, ett bra drag att locka med oss en sån här dvärg. Tre. Den här har vi inte sett innan. Tengu. Det låter läskigt. Vad är en Tengu? Tengu. Jäklar, vilken lång näsa. Kolla in näsan där. Jag länkar en bild där nu. Elephant and a flying Tengu. Okej, Tengu. Tengu är en ond demonliknande varelse i japansk mytologi som leder människor in i kätteri. Kommer från kinesiska folksägner.
Tengu. Oh, här var också roligt. Ordet Tengu påträffas för första gången i japansk Nihonshoki. Det var någon text eller något. I vilket ett föremål som avgivande ett märkligt ljud år 634 kom flygande genom himlen liknande en meteor som faller till jorden. Omnämnes med orden det är ej en meteor. Detta är himmelsräven Tengu. Det är ej en meteor. Detta är himmelsräven Tengu. Ja, ska vi återgå till spelet här. Köttare. Himmelsräven. Ja, det är lite rävliknande här kanske. Svärd också. Pratar med Tengu. Do you want to be my underling? Nej, vi vill att du ska vara våran underling. Men okej, okay, vi väljer ja. Kneel before me. Fast, ja. Ja. Nej, vi tar no. Då blir han sur. I am Yoma Tengu, remember it. Han stack. Han stack. Vi lyckades prata oss ur situationen. Ja, just det, köttare. Det fanns det i Mutant Chronicles, ja. Köttare. Jag spelade en del Doom Trooper när det begav sig. Inte så mycket med Mutant Chronicles, men Doom Trooper. Kortspelet. Kobold. You saw that huge hole outside, right? Ja, vi såg hålet i marken. Vad har du att säga om det? The one east of the exit from this level. Ja. Doom Trooper kommer på Steam snart. Ja, det kanske det gör. Jag har testat en beta på Doom Trooper-kortspelet. Det var lite intressant. Jag har testat en beta på det. Men det var ett litet tag sedan, så de har väl antagligen byggt på det en del. That's our place of employment, okay. We dig up old weapons and artifacts from ages passed over there. There have been people from the surface that have been coming down here to buy that we find, okay. Så det hålet i marken ska vi nog undersöka. Det mer här. Vi går åt vänster. Ska bara se om de har skrivit något mer om vad de kommit fram till hur de ska göra med idrottsevenemangen. Aha. Vi ser 17:44. Det diskuteras för fullt och beslut kommer att kommuniceras senare under kvällen. Okay. Gällande vad de kommer fram till om ishockey. Om de ska spela så ishockey slutspelen inför tomma läktare eller om de ska avbryta det helt. Borde väl bli inför tomma läktare, fast samtidigt så kostar det väl en del för klubbarna.
Men det kanske kostar ännu mer att inte spela klart det, eller liksom. Dvärgar. Vi pratar med dvärgar. Tengu igen. Den flygande räven. Ja, vi pratar. Do you want to be... Nej. What? Och då blir den sur. Ska vi testa då? Eller ska vi fly? Vi testar. Vi kollar hur starka vi är mot en sån. Vi gör vetenskap. Slashar in 11. 11. 53. 6. Den tålde mycket. Vi provar igen. Vi måste ju få bort en här. Aj, aj, aj. Vi snackar med den igen här. Okej, okay, vi nilar. Ah. Okej. Okay. Var den snäll. Fick vi en lifestone också. Vi trycker på framåt. Vi vet inte vad som finns här framme riktigt. Kobold. Det här är någon slags koboldnäste som vi har hittat. Vad är en kobold förresten? Kobold dyker ju upp här och där i rollspelssammanhang. Kobold, är det en hundliknande varelse? Kobold är ett begrepp för husandar och naturandar i tysk folktro. Hustomte kan det vara. Metallen kobolt är uppkallad efter kobolden. Eftersom man menade att denna stulit värdefulla mineraler ur malmorden. Enligt många sägner var koboldandarna röda eller orangea. Och hade alltid med sig en flöjt för att skrämma människor. Den där har ingen flöjt. Och ordet kobold hänger även ihop med, eller är besläktad med engelskans goblin. I till exempel Falu koppargruva frodades tron på allehanda underjordiska väsen, till exempel kobolder. Ja. If you are a fighter, then you know about the old man that does blacksmithing around here. Nej. Berätta för oss om den gamle mannen som gör blacksmithing. He repairs the weapons and items that we dig up. And builds us new ones. Vad heter han? Det sa de inte.
Men det finns en smed. Kan smida vapen. Jag tittar upp här också. Vi går uppe. Oh. Ogre. Pratar. Can I come along with you? Jag vet inte, jag tror inte den här är så stark, va? No. Ogre wants to fight. Okej. Okay. Så här, i det här området verkar det vara lite mer klassiska rollspelsfiender. Ogre, kobold, dvärgar. Har varit. Vi tittar in här också. Wow! Är det smeden och hans brorsa? Smith. I'm busy. Please leave if you are just looking. Okej. Okay. Ska vi markera att smeden är där? Gör en liten markör här. Set marker. Så. Då har vi det på våran karta där. Så orangea pricken, det är smeden. Ifall vi ska tillbaka hit. För jag antar att vi kanske kommer kunna hitta någonting som han kan smida. Gun. Vad är en punch gun? Inget du kan ha i alla fall. Är det något som Sunine kan ha? Nej. Vad är en punch gun? Megami Tensei 2. Punch gun. Det kan vara någon engångs-item. Punch gun. Knock away one enemy. Doesn't work on bosses. Det är en engångs-item. Kan man använda mot någon svettig fiende då? Den här sidan var ju ganska bra förresten som jag hittade nu.
den ska vi spara. En lista på vapnen där, så. Okay. Ja, vi fortsätter längs den här väggen. Så vi kan kartlägga hela här. Ingenting. Då har vi aldrig lyckats hitta något i dem där. Kanske är något speciellt med dem. Kanske måste ha någon speciell item eller någonting för att låsa upp dem. Eller så är det en sån här att det är jättelåg sannolikhet att man öppnar dem. Eller hittar något i dem. Eller att man ska gå in med rätt sån här månfas eller någonting. Ungefär som diskot. Gick man in på ett disco när det var fullmåne så blev det ravefest. Ravefest och danstävling. Runt hörnet här. Se vad som finns här inne. Ett stort rum. Ingenting här. Sushigumo, en krabb sak. Sushigumo. Vi pratar. Friendly. Pacify. Jo. Om vi nu skulle lyckas, vem ska vi ta bort i så fall? Kanske dvärgen. Den var inte jättebra. Vi provar. Gemstone, okej. Okay. Våran onyx. Lite pengar. Genmag, okej. Okay. Lifestone, okej. Okay. Droppar vi. Yes. När vi droppar dvärgar. Eller så skulle vi kunna... Dark Elf skulle vi kunna droppa. Nu har vi ju trots allt Sunine med oss. Skulle vi vilja få ut ett helt gäng så kommer vi ta ut Cerberus, Angel, Archangel och Ortrus. Så vi skulle kunna ta bort Dark Elf här. Dark Elf är ju inte heller jättebra. Vi gör så. Får vi se vad detta är för något. Level 27, hög level, mycket HP, ganska mycket magi, ganska stark. Den är starkare än alven. Den har poison, spin kick, estoma. Esto, vad är det? Prevents demons of lower level than the main character from appearing. Alla random encounters blir höglevelade om man vill få fram det.
Poison söker på den här karaktären en gång då. Sushi Kumo. Earth Spiders, japansk mytologi. Toxic spin kick, okej. Okay. Estoma, avoid weak enemies. Shibabo, inflict bind. Ama poison, men det måste vara poison, att det är en poison magi. Ja, den är ju stark i alla fall. Går vi neråt här. Söker vi den här korridoren. Har vi varit där? Där kom vi ifrån. Ja. Ja, står inget nytt om ishockeyn. Dvärgar. De är lite för många, känns det som. Lite för många dvärgar. Mansion. Okej. Okay. Armors. Då finns det säkert en save här inne också. Nu tittar vi här. Armors. En bar. Där kan vi höra rykten och grejer. Gaia. Kom igen, terminal. Weapons. Weapons är fint. De borde ha gömt en terminal någonstans. Mycket pengar, va? Nej. 3 och 5. Där är en exit. Där. Yes. Skönt. Nu lägger vi en save på save nummer 1. Kvart i. Vi kommer att köra lite till vad heter stället? Asakasa. En annan stadsdel i Tokyo antagligen. Appraise. Titta ut. Jag vill först gå in. Vi måste få höra ryktena i baren. Armors. Mansion ska vi kolla. Ja, vi kör den här nu. Jag är nyfiken på om vi kan bygga upp något roligt. Jättestarka de där dvärgarna. Okej,
Jag är nyfiken på om det finns några tuffa vapen att köpa här. Nej, vad var det någonstans nu då? Alltså, Nine tappar HP snabbt. Hon måste levela upp. Mansion. Ja, vi går in i mansion då. Vi tar den. Får vi en fuse? Det var länge sedan nu. Testar vi Sushigo och dvärgar. Vad blir det? Earthis. Låglevlad. Nej. Vi provar Arthurus och Sushigo. Yakshini. Vi har fråglevel. Den här hade vi. Vi hade en sån i Shin Megami Tensei 1 som var väldigt bra. Just på grund av dess sexy dance. Jag tror att sexy dance gjorde att träffar man med den så joinar fienden oss och slåss mot sina vänner under en viss tid. Men vi har för låg level. Men 33, vi börjar närma oss. Snart kan vi få en sån. Så Arthurus och dvärgar blir Turdak. Turdak. Kusin till Hordak kanske. Turdak. Vi är level 29 tror jag. Om vi googlar Turdak. Level 28. Den här kan vi få om vi vill. Fast den är chaos. Den är neutral chaos. Undrar om vi kan använda den. Kanske. Den är ganska stark. Turdak. Fast det är no på det. Vi tappar Arthurus. Nej, det var de två va? Det var Yakshini. Arthurus och dvärgar. Blir en Turdak. Arthurus. De här har vi testat redan, tror jag. Ja, just det. Eligor. Eligor. Neutral chaos. Vi kan bygga lite tuffare grejer nu. Arthurus och Archangel blir en. Där är Baphomet. Den, vi är för låg level. Det var den vi besegrade förra gången. Baphomet. Sabbat med någonting kan den anfalla med. Ja. Om vi bygger eller kombinerar dvärg med Archangel, vad blir det? Turdak. Backa. Dvärg med Angel. Turdak. Cerberus ska vi inte röra. Dvärg med. Nej, Sushigo med Archangel. Akshini. Sushigo med Angel. Turdak. Men Arthurus och dvärgen. Turdak. Attack 84. Och vi backar ut här. View status. Arthurus. Attack 74. Hmm.
74, 52. 74 attack, hit 52. HP 198. Ortrus och dvärgar. Den har ju mer HP den här. Och Turdak kan vi ju kanske göra till något annat sen. Vi bygger en Turdak och testar. Bara dubbelkolla här. Ortrus. Ortrus och dvärgar. Kör vi. Aha. No på det då. Vi kan inte använda den. För att vi är low. Den här är chaos. Eller neutral slash chaos. Status. Vem är starkast av Angel och Archangel? Det är Archangel va? Den här är level 21. HP 109. Attack 60. Archangel. HP 200. Ja. Så. Dvärg och Angel blir Turdak. Sushigo och dvärgen blev någon liten sak. Sushigo, Angel, Turdak, Ortrus, Sushigo blev Yakshini, Ortrus och dvärgarna blev Turdak. Dvärgar och Ortrus blev Turdak. Angel och Ortrus blev Eligor kan vi bygga. Ska vi testa en sån? Fast den är neutral chaos, vi kan inte använda den ändå. Men å andra sidan, vi kommer inte använda alla de här. Så jag tycker vi bygger en Turdak ändå. Så har vi en plats öppen för att fixa något nytt. För Turdak kan leda oss till något annat. Så nu kombinerar vi ändå. Jag tror att det blir Ortrus och dvärgar va? Vi kör på detta. Yes. Clash. Yes. Lika bra. Så experimenterar vi oss framåt. Vi testar Turdak ihop med Sushigo. Yakshini, okej. Okay. Turdak och Angel. Pauka. Neutral. Pauka. Nu ska vi se, vad är en Pauka egentligen? Nordamerikansk mytologi. Det är inte, vi talade om det förra gången att vi inte hade så mycket nordamerikansk mytologi. Här har vi Pauka. A kind of sacred clown in the culture of the Lakota people of the Great Plains. Lakota-folket, vilka var det?
Lakota. Prärieindiansk stamgrupp som tillhör Sioux-indianerna. Lakota. Vad gjorde den här Hauka då? The Hayuka is a contrarian jester and satirist who speaks, moves and reacts in an opposite fashion to the people around them. The visions of the thunder beings. De har någon slags koppling till blixtar och grejer. Och det stämmer ju överens med detta, för att Sio är blixt. Sionga är blixt, Masio är starkare blixt, Masiongl är också ännu starkare blixt. Blixtattack. Happy dance kan jag göra också. Vi tar no. Det var Turdak och Angel, va? Vad händer med Archangel? Tengu. Level 31. Ja, vi är nära en sån. Men säg att vi bygger Turdak och Angel, då har vi något användbart. Då har vi plötsligt... Vi gör en sån också. Jag tycker vi gör en sån. Turdak och Angel. Vi kommer ju kunna locka till oss fler. Liksom, det är bättre att vi har några slottar öppna. Så kan vi bygga fler. Så en Hauka. För den här tror jag vi kan använda. Om den är neutral. Kanske. Vi kör. Det är bättre att vi tjänar mer på att experimentera lite. Hauka. Och så ska vi bara titta. Nu ska vi nog inte bygga mer, men vi tittar. Hauka och en Tsuchigo blir en... Det här var lite oväntat. En Nadja. Som är stark. Men vi är lite för låg level. Den här var oväntad. Perry, Nadja, okej. Hauka och... Archangel blir en Bahomet, okej. Ja. Backa. Liv. Så, det var den. Då tror jag vi ska göra så här. Vi letar upp saven. Var var saven? Den var nog... Hittat någonstans, va? Baren. Weapons. Gaia. Var var saven någonstans? Var den här nere? Exiten. Där. Vi ska savea, vi ska titta ut en gång och sen tar vi och rundar av. Save. På första. Så nästa gång så har vi som mål att vi ska undersöka det här stället mer. Vi ska köpa på oss armor, vapen. Och sen ta oss ut här och se vad som finns mer utanför. Men jag ska titta ut en gång bara. Bara så vi ser vad som är utanför.
Och som jag sa tidigare, det lutar ju starkt åt att jag inte kommer kunna gå och kolla på ishockey imorgon. Så att då kommer vi streama istället klockan 17 som vanligt. I alla fall 17 till 19. Så vi kör Retro Game Gauntlet imorgon. Och går för att varva Masters of the Universe på C64. Ja just det, här har vi kommer söderifrån. Vi kan gå uppåt till det där hålet och undersöka. Men det ska vi göra först när vi känner oss klara med den här byn eller staden. Då ska vi gå upp till hålet. Grymt. Massor av fina framsteg. Vi hoppar över hit. Så, och då... Då har vi tagit oss upp över 30 timmar. En timmar på det här spelet. 30-31. Totaltiden på RPG-resan 2285 timmar. Närmar oss 2300. Vi tankar in det här också. Jag tror vi ska hosta upp. Det ser ut som att Toa Falkman kör en onsdagsspecial. Så vi hostar väl upp. Jag ska bara spara här. Så. 31 timmar. Mycket bra. Vi hostar upp Toa Falkman. Så det lutar starkt åt Retro Gaming Gauntlet stream imorgon. Så vi kör nog imorgon igen. Det här spelet fortsätter vi med på fredag. Ha en fortsatt god kväll. Ha det fint.